Jag vill visa hur man utför en uppbyggnadsbeskärning av unga fruktträd. Det är alltså fruktträdens viktigaste beskärning. Mycket mer viktigt än den beskärning som man gör när trädet är lite äldre. Den så kallade underhållsbeskärningen. Och det startar samma år som ni planterar trädet och 10 år framåt. Att se till att få en bra och hållbar krona utan grenar som går i kors eller växer inåt i kronan. När ni köper ett nytt fruktträd i plantskolan så brukar det vara den här storleken ungefär. De här, det är äppleträd och de är ungefär 2 år gamla när de ser ut på det här viset. De här 2 fruktträden är på olika grundstammar och den här är på en grundstam som heter A2 som är den vanligaste i Sverige som ger ganska stora träd. Och den här MM106 heter den här grundstammen som blir ett mindre träd. Men det är alltså Filippa det ena och det andra är Oranie. Men om man vill ha stora träd så har vi ju större exemplar och där har man ju fått lite hjälp med uppbyggnaden av kronan. Och de här 2 träden är ju ungdomar i sammanhanget. Med tanke på att ett fruktträd kan bli sådär 200, 300, kanske 400 år gammalt. Oranieträdet har redan bildat blomknoppar. Och som jag har sagt så är det ju inte bra att det ger frukt för tidigt i livet. Så de 5 första åren minst ska ni inte låta några blommor och blomknoppar komma fram. Men om man tittar på Filippaträdet finns det inte ens någon tillstymmelse till blomknoppen. Så att jag kommer på det här oraniet helt sonika klippa bort alla de här frukt- och ringsporrarna som faktiskt har hunnit bildas här. Det är för trädets bästa i framtiden att inte bära frukt för tidigt i livet. Jag har faktiskt lånat det här trädet av en kompis. Därför sådana här träd säljer vi inte här på plantskolan. Det är alltså när man har köpt ett ungt träd och sen inte följt upp med någon uppbyggnadsbeskärning. Så vad som skulle hända med ett sånt här träd om man inte uppbyggnadsbeskär det, det är att det blir långa kala grenar med skörden längst upp. Och sen är ju faktiskt äpplen tunga. Så de kommer att tynga ner grenarna. Så det kommer bara bli ett hängande, ja, som ett litet parasoll alltihopa. Och så, de flesta vill inte ha sina fruktträd på det viset. Ni bygger upp hela strukturen, hela skelettet, allt som ska orka hålla framtida skördar. Kanske upp i 100 år. Och då är det jätteviktigt att titta efter ett träd så att det har så trubbiga grenvinklar som möjligt kvar. Spetsiga och stamparallella grenar, de fläcks lätt av år som det bär mycket frukt. Så trubbig infästning. Och här ser ni att det redan börjar bildas en massa grenar här uppe. Och en del blomknoppar faktiskt. När träden är så här unga så är det viktigt att ha en topp. Och sen minst 3 välriktade sidogrenar. Så att jag har min topp här. Och sen så har jag konkurrensskottet i toppen som faktiskt kan vara ganska uppnosigt med tiden. Ni ser att det är ganska spetsig grenvinkel här. Så konkurrensskottet tar jag bort helt och hållet. Sidogrenarna är nästan lika höga. Så vill vi inte ha trädet, utan vi kortar in dem precis ovanför en knopp som går ut i kronan så att vi får en bredare kronvolym där vi får in luft och ljus för bra skörd i framtiden. Och sen hittar jag en knopp på andra sidan som också går ut ur kronan, så nu kommer den bli ganska vid. Och så var det minst 3 grenar och en topp. Så här har vi en 4:e gren och den väljer jag att klippa av inne vid stammen. Helt och hållet. Ja, ni ser, det blir inte så mycket kvar. Och den här vill jag korta in. Vi kortar in dem för att de ska bli tjockare och hinna tillväxa med många årsringar innan de börjar bära frukt. På den sidan jag har tagit bort konkurrensskottet, där väljer jag också en knopp som går åt det hållet. Det är för att jag vill ha en rak huvudstam. Ni ser att nu har jag en liten krök på den. Och jag vill styra upp det så att den inte blir snedare och snedare toppen. Så en lämplig knopp. Ja, jag hittar en enda här nere.
nu blev toppen. Toppen ska vara tydligt högre än sidogrenarna, så att nu måste jag ta lite till här. Istället för att tillfoga trädet jättestora snittytor som är inkörsport för rötor och andra sjukdomar, så bygger ni här upp en hållbar krona för framtiden. Många som kommer hit är ju sugna på bigarrå, alltså sötkörsbär. Det viktiga är att beskära varje år från det ni har fått hem exemplaret. Och jag tar faktiskt bort så att jag får en gren kvar bara. Men det här är ett väldigt långt skott. Som man ser en extrem årstillväxt på just bigarrå. Det här skottet halverar jag. Bara hålla er till hälften, korta inte in mer. Över en knopp som går ut ur kronan. Uppbyggnadsbeskärningen som vi har hållit på och visat här, som man gör år 1 till år 10 ungefär, den gör man alltid bäst på våren innan träden grönskar, för då får vi också mest tillväxt. Jag började inledningsvis här att ta bort blomknoppar, men alltså att ni känner igen att det är en viss skillnad på knoppar som bara innehåller ett blad. Det är en liten knopp, större knoppar, de innehåller ju blommor och blad. Unga träd spar ni bladknoppar, äldre träd, där spar ni givetvis blomknoppar. Men på bigarrån så ser det lite annorlunda ut. Blomknopparna är givetvis en sak, de sitter en och en. Men här bakom har vi bukettgrenar. Och ur dem så kommer det blommor och en krans med blad. Så de ska ni vara rädda om ni vill ha bigarråer. Vi syns snart igen och då kommer jag återkomma om hur man planterar träden och buskarna. Jag tar med mig lite grejer här så jag kan förbereda min plantering. Hej då!